sidorna. Titta på sidan 1 i boken. När du hör den här signalen, ja, då är det dags att vända blad. Är du redo att träffa Blomman, Bubblan och Buttran? Powerpuff pillorna! Staden Townsville. Men titta, vad är det som finns i underjorden? En dunkel plats gömd under en lugn villa. Detta är labbet där den mest osannolika av alla födslar ägde rum. Just det, jag pratar om skapandet av Powerpuff-pillorna! Här, i sitt fönsterlösa laboratorium, använder professor Otonium sin hjärna till att tämja naturen och skapa sina brottsbekämpande sötnosar, Blomman, Bubblan och Buttran. Tack vare denna stolta trio kan invånarna i Townsville känna sig säkra i alla lägen. Eller? Vänta! Professorn har ingen aning om skuggan av en enorm hammare som närmar sig. Åh, nej! Snacka om Bula! Vad är de där systrarna Puff när de behövs som bäst? När flickorna kom hem från skolan var professorn inte där. Professorn? Sa Bubblan. Hallå, professorn! Ropade Blomman. Buttran vrålade. Professor! Men de visste inte var professorn fanns. Ännu. Flickorna satte fart och sökte ledtrådar överallt. Var fanns professor Otonio? Inlåst i städskrubben? Fasttrasslad i takbjälkarna? Var det kanske ett dåligt skämt? Bubblan började gråta. Vem kunde ha gjort detta? Så fick hon syn på ett brev med ett märkligt meddelande. Kära Powerpuff-pinglor, jag har kidnappat professor Otonium och fört bort honom mot hans vilja. Om ni letar efter honom på platser han tycker om så hittar ni honom inte. Han är med mig, men inte för att han vill det. Jag tog honom och han gillade inte. Detta brev är från och skrevs av Mojo Jojo. Ja, det var just Mojo Jojo som hade kidnappat professorn och fört honom till sin kula in i vulkanberget i Townsville. Där hängde professor Otonium fastsatt i Mojos gigantiska dödsstrålemaskin. Kunde inte någon rädda honom? Jo visst! Powerpuff-pinglorna! I en rosa, blå och grön blixt dök systran upp. Mojo skulle inte få deras professor! Om du har skadat professorn, fräste Blomman åt Mojo. Men Mojo var inte rädd för snäsningar. Han var inte duggrädd. Flickor, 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 sa han till systrarna. Varför skulle jag skada min egen pappa? Pappa, babblade Bubblan. Din egen pappa, flämtade Blomman. Vad snackar du om, Mojo? Gormade Buttran. För länge sedan hade minsann professor Otonium arbetat sida vid sida med ingen mindre än lille Jojo, sin trogne labbassistent, berättade Mojo. Jag kunde gjort vad som helst för honom. Men en dag när professorn arbetade med formen till den perfekta lilla flickan hände en olycka, fortsatte Mojo. En hemsk sak hände och Powerpuff-pingorna såg dagens ljus. Mojo snyftade och strök bort en tår. Men så blev han ilsken igen. Blandningen av kemikalier som hade skapat systrarna hade också påverkat Mojo, påstod han. Min enkla apjärna började mutera och växa. Mojo började beklaga sig över hur hans hyperintelligens helt hade överskuggats av systrarnas övermänskliga krafter. Ingen la märke till mina briljanta experiment. Min jättehjärna kunde inte tävla med er. Mojo strök bort ännu en tår från sin kind. Flickaktiga skärm. Stackars Jojo! Professor Otonium hade bestämt sig och när han hade valt systrarna Powerpuff hade Jojo gett sig av. Vad skulle en utkastad stackars apa göra? Vem ville ha ett monster med en enorm hjärna? Fanns det någonstans dit Jojo kunde gå? Självklart! I det ögonblicket förstod Jojo vad han skulle göra. Han skulle viga sitt liv åt att krossa Powerpuff-pinglorna och världen som älskade dem. Den dagen blev den godhjärtade Jojo
Mojo Jojo! Är det sant, professor? Ropade pinglorna. Professorn försökte komma ihåg. Han hade ett svagt minne av en labbapa som nog hette Jojo. Men han mindes inte så mycket av tiden innan systrarna hade dykt upp och lyst upp hans liv. Mojo Jojo gnällde. Se, det är alltid pinglorna och aldrig stackars Jojo. Oj, oj, oj. Professorn fick plötsligt dåligt samvete. Fanns det något han kunde göra för att gottgöra Jojo? Mojo Jojo log. Ja, professorn, det finns en liten sak. Ge mig likadana superkrafter som de har! Powerpuff-pinglorna flämtade till. Mojo var deras värsta fiende. Men för sent, professorn hade redan bestämt sig. Stackars Jojo var ju bara en liten vilsen apa. Och allt det elaka han gjort var bara ett rop på hjälp. Hans enda önskan var säkert att bli en del av professorns försumliga familj. Mojo höll med och nickade. Och med det satte professorn och Jojo igång att arbeta. De bultade och skruvade och hamrade och hummade. De vred om små och stora muttrar och förde ett fasligt oväsen. Powerpuff-pinglorna blev mer och mer oroliga. Var professorn verkligen säker? Ja, visst var han det. Allt maskinen skulle göra var att kopiera deras krafter. Ingen större operation alltså, sa professorn. Mojo nickade ivrigt sitt bifall. Detta känns inte rätt. Den där Mojo tigger om det. Professorn! Superkraftskopieringsmaskinen var snart färdig. Professorn tryckte på knappen och en vit stråle glimmade till. Alla höll andan. Skulle det lyckas? Mojo öppnade sina ögon och stirrade på professor Otonium. Pappa! Professorn snyftade till. Min son? Åh, jösses! Muttrade Buttra. Mojo och professorn rusade genom labbet med utsträckta armar för att förena sin efterlängtad far- och sonkram. Återförenade! Och det känns så bra! Men Mojo slutade inte bara med att krama sin pappa. Han gav honom en stjärnsmäll! En gång var jag ett hämndlöst, ett galet geni som bara ville förgöra människosläktet. Men nu, morrade Mojo medan han klämde professorns huvud medan sina labbar. Nu är jag ett hämndlöst, galet geni som bara vill förgöra människosläktet med superkrafter! Åh, nej! Professorn trodde att han gjort en maskin som kunde ge hans olyckliga ex-labbassistent en ljus framtid. Men det enda professorn hade byggt var Mojos enkla biljett till världsherravälde. Powerpuff-pinglorna for fram för att rädda professor Otonium. Nu tar vi honom, pep Blomma. Men supersötnosarna hade glömt en pytteliten detalj. Mojo hade exakt samma krafter som dem. Mojo Jojo lyfte sig till deras nivå. Han förutsåg varenda trick de gjorde. Hans ögon sköt laserstrålar. Han hade lika mycket kraft som 20 powerpuffar. Vad kunde pinglorna göra? Hur skulle de någonsin kunna besegra en Mojo Jojo med superkrafter? Vad de än gjorde kunde de inte överlista den hånleende schimpansen. Professor Otonium tittade sorgset på högen på golvet. Hade hans piglo gjort sitt? Hur kunde han låta detta hända? Mojo skrattade som den galna apa han var. Jag slog Powerpuffs med mina egna händer, inte med några maskiner, värdelösa manicker eller onödiga uppfinningar. Mojo smulade sönder sina maskiner, krossade sina provrör och mosade sina apparater. Men då... Vänta ett tag, sa professorn tvärt. Han insåg att det var något bekant med den där rösten. Plötsligt mindes han en labbassistent. Han mindes en lat, slabbig labbassistent. Han mindes Jojo. Han var den sämsta labbassistent professorn någonsin hade haft. Allt Jojo gjorde var att ha sönder saker med flit. Och han hade inte förändrats ett dugg. Just det, nu minns jag.
Jag arbetade med formen till den perfekta lilla flickan när du knuffade till mig. Jag har stöttet till glasflaskan med kemikalie X som rann ner i den perfekta lilla flickanblandningen. Och sen föddes Powerpuff-pigglorna. Just det! Allt är tack vare dig, Mojo. Det var du som skapade Powerpuff-pigglorna när du knuffade till mig, sa professorn med triumf i rösten. Mojo tappade hakan. Var det han själv som var ansvarig för att Powerpuff-pigglorna kom till jorden? Just det! Tack vare Mojo fanns systrarna. Där ser man att apa sig inte alltid är av ondo. Och så skickade professor Otonium och pinglorna Mojo Jojo ut i rymden. Det kan du ha, menade Buttra. Jag kommer tillbaka, skrek Mojo och flög som en raket upp mot natthimlen. Oj vad vi blev oroliga, bröt Buttra. Alla tre Powerpuff-pinglorna fnissade. Ännu en gång var världen säker tack vare Powerpuff-pinglorna! Puff Pinglorna!